Ja, vi är just nu en bit in i april månad och begreppet aprilväder används allt mer. Aprilväder associeras oftast med tvära kast i vädret och man vet knappt om man ska ta vårjackan eller vinterjackan. Typiskt aprilväder är vad vi meteorologer oftast kallar för växlande molnighet i kombination med kyligare luft som vi har under våren. Växlande molnighet, ja, det kan se ut så här. Dagen startar med en hel del sol som värmer och det är nästan att man får lite sommarvibbar. Vårjackan känns som ett klockrent val. Men på dagen dyker upp cumulusmoln eller så kallade stackmoln som tidvis skymmer solen. Och vårjackan, den känns helt okej, men det börjar bli lite gränsfall. Senare under eftermiddagen så växer vissa av de här stackmolnen till sig och vinden tilltar även lite. Lokalt dyker upp även byar av snö, snöhagel eller regn. Vid det här laget är det nog många som önskar att de hade tagit vinterjackan och vissa av oss yttrar kanske också orden typiskt aprilväder. Så varför blir det så här? Ja, nyckelordet är instabilitet. Instabilitet i lufthavet innebär att vi har en lättare luftmassa som ligger under en tyngre luftmassa. Det som sker då är att de här luftmassorna gärna vill byta plats. Lite som en badboll under vatten som gärna vill stiga upp. Och i luften så sker det här oftast om solen värmer upp marknära luft. Och i april månad så är solen intensiv nog för att lyckas med instabilitet i lufthavet. Den värmer upp den marknära luften och varmluften expanderar, densiteten minskar och luften blir därför lättare än sin omgivning. Och ju kallare omgivningen är, desto snabbare går det för den marknära luften att bli lättare än sin omgivning. Luften stiger då upp, den kyls av och bildar så kallade stackmoln. Och vi har faktiskt haft aprilväder i slutet av mars i år och i början av april. Här ser vi en analyskarta av väderläget morgonen den 29 mars. Ett lågtryck hade precis passerat österut och i kölvattnet så pressades kyligare luft ner i nordliga vindar. Det är en komponent, alltså kylig luft, och under dagen värmde solen på som den andra komponenten för att skapa stackmoln. Och efterhand bildades också snöbyar i Götaland och östra Svealand. Alltså typiskt aprilväder, fast i slutet av mars.